Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video ska jag göra en sminkning med en av Elfs Bite Size paletter, nämligen Hot Jalapeno. Den är grön och gul och hur fin som helst. Så jag är jättetaggad på att göra något fint med den här. Och i övrigt använder jag produkter från flera olika märken. Några saker är nya för mig, vissa har jag använt mycket och andra har jag använt lite grann bara. Jag kommer såklart berätta mer under videons gång. Jag är svintaggad på att använda den här för att den är så fin. Jag såg Margareta Gräs ha på sig den här någon dag på Instagram tror jag, eller om det var stories eller post, kommer jag inte ihåg. Men ja, det var så fint så nu känner jag att jag måste också göra så. Så Margareta, om du ser det här, den här är fullt inspirerad av dig. Om ni tycker om den här videon får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar vad ni tycker om sminket, om videon. Och glöm inte att prenumerera såklart, så kan vi ses fler gånger. Det vore roligt. Precis som vanligt länkar jag allting jag nämner nere i beskrivningen och då använder jag reklamlänkar, vilket innebär att jag tjänar några kronor om ni använder dem när ni handlar. Så det får ni jättegärna ha i åtanke och ni betalar ingenting extra, men det hjälper mig väldigt mycket. Så att om ni ska shoppa på nätet, använd gärna mina länkar. Jag tänker att vi startar igång och eftersom det är gröna skuggor och jag helst inte vill ha så mycket grönt här nere under ögonen idag, så tänker jag att jag börjar med ögonen och då lägger min ögonskuggsbas först. Och det här är som vanligt min MAC Soft Ochre Paint Pot. Då kör vi igång. Primern är på och jag väljer ut en bra pensel. Vi kan ta en MAC 286 tror jag det står. En syntetisk. Nej, vi gör så här. Vi tar en liten borste, en Hicka 118 Detailed Crease, och så går jag in med den näst mörkaste gröna. Och så lägger jag den, jag trycker fast den liksom, i ytterkant och i innerkant. Och så blandar jag ihop den i mitten. Och där har vi en väldigt slarvig grund. Sen går jag in med den stora fluffiga och samma skugga. Ta bort ganska mycket och blanda kanten. Efter det tar jag en lite mindre pensel. Det här är en från Luxy. Det är deras 213 Eye Shading. Och då går jag in med den ljusare, lite skimriga gröna och lägger den i ytterkant och innerkant. Sådär. Nu tycker ni kanske att jag ser lite konstigt ut och det kommer jag göra ett tag till, tror jag. Men jag går tillbaka in med den lilla penseln som jag hade med det gröna och använder den gula. Så jag vänder på penseln och använder det gula och det lägger jag i mitten av ögat. Och sen går jag in med första penseln jag använde och den mörkaste skuggan. Och den trycker jag fast här i ytterkant för att mörka ner lite. Precis som vanligt torkar jag upp under ögonen med sminksärret. Så får vi se vad vi gör sen. Så! Nu ska vi se. Jag har inga öron på mig. De ligger ju här. Så. Nu ser jag mer ut som jag önskar. Okej. Nästa steg, vi tar lite eyeliner tycker jag. Och då har jag en svart ny från Tarte som jag fick i min adventskalender. Som har både en, vad heter det? Ja men, flytande eyeliner och en gel liner där. Men jag gör bara en helt vanlig liten vinge med den flytande eyeliner-sidan. Så någonting, ganska basic, bara en vanlig vinge, ingenting utöver det vanliga. Och efter det kommer fransar och jag har ett par från The Pen det här som är i Style & Grace som är jättefina. Så jag sätter på de här och så ses vi igen alldeles strax. Så
Sådär, nu har vi fransar på och det är dags för bas. Om ni hör någonting som skrapar i bakgrunden så är det min granne ovanför som har bestämt sig för att just nu är en perfekt tid att dammsuga på. Så det är det som låter. Vi börjar med primer och jag har en ny från nummer 7 som jag fick hemskickad för några veckor sedan. Och det är deras Airbrush Away Radiance Boosting Primer. Suitable for sensitive skin. Bra. Vi tar lite primer. Oh, den ser rosa ut. Hoppas ni ser den. Rosa flex. Åh, herregud. Det ser ut som en jordgubbe. Vad stark den reflexen var. Ser ni att jag ser rosa ut? Alltså jag... Fint glow though. Så, det gillar vi. Och jag ska ju in med foundation nu. Så förhoppningsvis kommer jag inte se ut som en jordgubbe sen. Jag använder min svamp från Flair. Och en foundation från Urban Decay. Det här är deras Stay Naked. Sådär. Och vi fortsätter med concealer. Jag går in med min LA Girl Pro Conceal i färgen Classic Ivory. Den är lite laxfärgad, vilket underlättar med mina mörka ringar. Och sen ovanpå den lägger jag min Milani Concealer Perfect Longwear Concealer. Och jag har den i färgen Nude Ivory. Snabbt som tusan innan det lägger sig i några linjer går jag in med mitt Hourglass löspuder, Veil Translucent Loose Powder och min Flare svamp och trycker fast. Sen kör vi bronzer och jag använder en bronzer från nummer 7. Det här är deras Golden Sand. Jag har ett nytt rouge också från nummer 7 och det här är i färgen Berry Crush och det ser ganska skrämmande ut. Så vi ska vara väldigt, väldigt försiktiga med den här. Räckte med väldigt lite där, ja. Det här är nog en sån här grej som jag mer kommer att använda typ till ögonskugga. Skulle jag tippa på, för att får man lite mycket sånt rouge då är det kört. Kört, säger jag. Jag känner ändå att jag skulle vilja ha lite mer glow till det här. Så att jag går in med en Milani Baked Bronzer och en stor fluffig borste. Och bara går över min bronzer en gång till. Nästa steg är highlight och jag har valt ut en som är lite guldig. Den är från Milani och det är deras Champagne Doro. Jag går in med en Hiccup Spotlight borste. Dags för ögonbryn. Jag kommer använda två Benefit-produkter idag. Första är Precisely My Brow Pencil, som är en riktig favorit hos mig. Och den andra är en ny favorit, nämligen deras 24 Hour Brow Setter. Som ser ut så här. Jag fick den i deras adventskalender, vilket var väldigt bra. Nu ska vi se hur jag gör så att ni ser det här. Sådär, ifyllda, och sen går vi in i här som jag öppna i bryngelén och borstar upp dem. Och sen går jag in med lite av min MAC Nylon skugga
Jag har nog inte min vanliga lilla pensel här någonstans. Jag tror den är på tvätt. Så vi tar en annan liknande platt pensel. Jag vet inte var den här kommer från heller. Den här vill jag i alla fall lägga i inre ögonvrån. Och under brynet. Så, nu ska vi göra färdigt ögonen och då tar vi paletten igen. Och en liten pensel. Och så väljer jag den mellangröna och lägger under fransraden. Och sen tar jag lite av den gula och lägger i mitten. Så får vi ha lite mascara på nederfransarna. Och lite eyeliner tänkte jag att jag skulle ha, men jag tror kanske att jag... Vi tar gul eyeliner. Jag går hämta en gul eyeliner. Så gör vi. Det här är en eyeliner från Linda Hallberg som heter Happy Mood. Sen tar jag lite mascara på nederfransraden, den här från Elf. Och helt plötsligt var det bara läppar och setting spray kvar. Till läpparna tänker jag att jag kör Sore från MAC. Och ovanpå allt går jag in med ett full on lip shine. Och sen avslutar vi med ett setting spray. Det här är från Urban Decay, det är deras All-Liner Ultra Glow. Och jag ser att jag verkligen behöver det idag eftersom det snöar något kopiöst ute. Men så jag bara sprayar på det här. Och där var sminkningen färdig. Vad tycker ni? Jag tycker själv att det här blir väldigt fint. Jag gillar verkligen grön ögonskugga. Och jag tycker det blir så himla snyggt när man får någon intensiv färg och sen en eyeliner på det. För det blir så... Alltså det blir så mycket fokus på ögonen då helt plötsligt. Och det gillar jag. Så jag skulle absolut rekommendera er att testa de här paletterna från Elf. 65 kronor styck kostar den. Det är helt galet. Jag tror det finns 6 eller 7 stycken. Jag har 3 av dem och nu har jag gjort videos på 2 av dem. Så vill ni se fler videos på antingen de andra som jag inte har eller den jag, sista som jag har, så är det bara att säga till så löser jag det. Och har ni några andra videoförslag som ni skulle vilja se på min kanal så är det bara att skriva förslag i kommentarer eller på Instagram DM. Och om ni inte följer mig där redan så här är min Instagram. Det var nog allt jag hade att säga idag. Tack för att ni har tittat. Vi ses igen i nästa video. Hej då!